gunfight. Eliminate our enemies or capture the overtime flag to win. Wow. They're making us fight for the win. So be it. I smell blood. Wipe them out. Jag likte inte stort lys där, bara plinga runt. Tack för det. Med dig. Fy flott. Haha. Next time. Kasta en granat och skjuta på motståndaren. Oj. Ikke bra, ikke bra. Aj, okej. Det då skulle jag ha varit mer klar, va? Och det är en RPG. Nej, en maskin. Wow, hey there. Good. Nej! Boy, you flash shot. Det är jag, bitch, måste. Take their blood. Ryan, look. Wow. Bägge på vänster. Vad gör du? Åh, jag ska prova vår bäg. En på vänster i hvert fall. Oh, dæven! Åh, en på venstre. Nei! Han brukte begge... Var det headshot, eller? Nej, inte, inte. Ja, vad ska det vara? Nästan två. Kanske det är tält, alltså headshot. Tio.
Okej. Nej, på vänster får de dem också. Nice. Nice. We won.